Välkommen tillbaka till Raw Coaching. Idag är det så att jag, Tove och inte mindre än Lovisa Stenman ska köra lite ben här. Och tanken är att vi ska fokusera lite på deras kategori som är wellness. Och det är egentligen väldigt mycket framsida. Och sen är det lite glut som vi ska jobba. Men framförallt kommer det vara mycket framsida som vi jobbar idag. Och det kommer vara lite annorlunda. Eller annorlunda, det är lite mer off-season tänk. Och det här är på väg på att ladda upp sig inför sina tävlingar. Lovisa ska köra VM och Tove ska köra SM. Så vi passar på att köra ett riktigt tungt pass idag. De har ändå haft en paus nu på sina tävlande, så vi passar på att bara köra så hårt vi kan. Alla tre här är ångestladdade, känner liksom att ja, det är en klump i magen. Så det kommer bli kul, det kommer bli ett bra pass. Fan vilket bra pass jag är. Ni krossade mig totalt alltså. Men det kommer nog inte bli så mycket snack, för vi kommer vara helt fokuserade på passet. Så det första vi kommer göra är lite tunga frontböj. Och där sätter vi starten för dagens pass. Så let's go! Då är det så, innan jag börjar bli helt slut i bollen nu, så kan jag tipsa om en viss grej. Det är inte alla som har flexibiliteten till att lägga ner på skistången med händerna på det här sättet, så som Tove och Lovisa kan. Så som jag gör, det är egentligen en korsande uppsättning. Så det jag lägger den, tanken är egentligen att vi ska försöka jobba upp med armen rätt högt här, så vi får en placering på frontdelt som vi kan lägga i. Och det är det man gör av att bara lyfta upp, för då spänner vi till frontdelten. Härifrån så har jag armarna korsade så, och sen greppar jag egentligen skivstången där. Så nu riktar jag upp armbågarna hela tiden, och det är det som skapar den där lilla hyllan, kan man säga. Sen är tanken också när ni kör, så fort ni faller framåt så kommer det bli mycket tyngre, så försök att verkligen jobba upp med dem hela tiden också. De kan jobba upp med armbågarna istället, men vi måste fokusera fortfarande att ha en upprätt hållning. Så härifrån. Upprätt. Går även att köra med typ tre fingrar. Men jag känner mig mer stabil i det där läget. Så. Sen kan man sätta på strap också om man är riktigt, riktigt billigt till att köra den tekniken. Jag tycker den där passar bra. Det var typ sista uppvärmningssättet. Tjejerna ska hitta en vikt de kan köra på också. Så är vi igång sen. Jag har gjort en 4 på 130. Från... Vi testar det. 125. Det var tungt. Men det ska vara tungt på uppvärmningen, så nästa blir det. Let's go, 130. Om jag går in och kör nu så får jag vila lite längre. Men det kommer bli mycket vila. Vi måste ha vila när man kör tungt. Annars är det inte lika värt att gå. Vi måste få all kraft som vi kan få för att kunna maxa ur lyften. Så kommer bli mer vila, och sen får vi se mot slutet ta ner. Nu är de på sina uppvärmningssätt här. De ska känna lite på vilken vikt. Det här är väl 80 kilo nu. Så. Kom ihåg, upp med bröstet. Ah, ja, jättefint. Det är bollen. Det är bollen. Lite mer djup,
kan det vara? Jag såg inte. Skillnad med bältet alltså. Men tanken är att det ska gå på benen, så det är benen som tar tyngden. Det är svettigt och kvart där inne också. Det är skönt. Hack squat. Och tanken är att vi ska köra tunga set här, men vi ska hitta en vikt här också. Så vi ska köra typ två uppvärmningssätt, så vi hittar vilken vikt vi ska köra på. Och vi börjar med ungefär 12, och sen hittar vi någon där vi träffar typ 68. Och därifrån borde vi få reda på vilken vikt vi ska köra på. Sen de två sista arbetssätten då, kommer vi köra att vi kommer jobba så sakta vi bara kan neråt. Sen lägger vi till en paus i botten, och sen där ska vi bara pressa på tills vi kommer till failure. Och när vi har kommit till failure så ska vi köra 3 över det. Och då kommer vi på sidan hjälpa till där. Så det är lite mentalt nedbrytande. Nej, jag tror att vi alla fixar. Men viktigt, kontrollen ner, pausen och sen bara explodera upp. Let's go! Först upp här nu. Lita en liten bit här nu. 12 till 9. Hela vägen ner, hela vägen ner. Yes. Och så pressar vi. Ja, snyggt. Sista. Håll. Och pressar vi, pressa. Snyggt jobbat. Har du fler? Två till. Och press, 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 press. Bra. Här har du. Pressa själv. Press, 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 press. Snyggt jobbat. Där stannar vi. Jag har en till. Don't dance. I'll beat you, my loser. Hela vägen. Kom igen. Och så har
Kom igen nu. Håll. Ja. Upp. Ja. Ja, jättebra. Och så. Bra, en till. Sitta. Just den här. Långsam. Spänning. Ja, sista nu. Upp. Jävlar. Vad är det, rygg? Ja. Ro. Bra jobbat. Ja, oh, tack. Kör ett extra bara på YouTube. I will not leave the gym alone. Kom ihåg inställningen. Du sa ju förra att du kunde lassa på mer. Ja. Så du tar igen det här. Vi vet att du kan det. Jag kör på samma vikt. Ja, vi ska göra det här droppset. Så vi kommer att köra 8 repetitioner. Droppa av en vikt, 8 repetitioner, droppa av en vikt och sen hoppa till. Så siktar vi på 2-3 set här också. Mycket fokus på rumpa. Mycket flex där. Försöker koppla bort på baksidan och ryggen. Så kanske inte är världens snyggaste till den början heller, utan vi jobbar ju på tungt här. Så första setet får en av det som ska vara det som överbelastar. Så vi börjar tungt. Vad är det? 700 kilo. Ja, jättebra. Snyggt. Lägg till en paus på toppen. Där ja. Det är snyggt. Bra. Nu var det 40. Ja. Men det gick ju ändå. Ja, det gick ändå. Grymt jobbat. Det gick över förväntan alltså. Du ser det igår. Kan jag lägga på lite till nästan? Ja! Vi gör för det. Säg aldrig det där igen. Nej, jag kommer få vara ångrare. Men... ska man bygga, får man lasta på va? Bra. Nej, du ska köra igen. Jag är så fascinerad av det. Ja. Nu kommer det igen. Och så spänner det. En. Flex. Ah ja. Flex. Där. En till. Jättebra. Bra. Det är rätt med det så här. Ja, när man kommer in. Nu måste jag bara kolla lite. Va? Samma. Det duppar ju så. Man, han körde ju en extra på förra övningen. Det går inte. Jag gillar inte. Ska jag flytta bort den lite? Där. Aj, min röv. Du ska få lite leg extension och vi kör med ett gummiband. Vi ska få 2 set. Första set är egentligen bara ett set mellan 10 till 12 repetitioner. När vi jobbar med ett gummiband. Explosivt upp, håller en sekund och sen jobbar ner. Och vi ska liksom hamna på failure mellan 10 till 12.
Sen efter det så kommer vi köra ett extended set där vi kommer köra med gummibandet och sen ta bort gummibandet. Alltså att vi jobbar så många reps där som möjligt, kanske blir att vi träffar 8. Så kommer vi fortsätta utan gummiband hela vägen upp till 30 repetitioner. Och varje gång vi stannar mellan repetitionerna, att vi inte orkar mer, då tar vi 10-15 sekunders vila och sen fortsätter vi där, från den repetitionen vi var tills vi har träffat 30. Så det kommer vara kanske 8, ta bort gummibandet, kör 2 till, hamnar du på 10, vila 10 sekunder, kanske du får till 5 och sen gör vi så hela vägen till 30. Men vi börjar som sagt med ett tungt set. Snyggt. Ska kolla kvar en sekund. Där ja. Snyggt. Snyggt. Och så sista. Upp, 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 upp. Ah, ja. Ja, jag kan. Bra, upp. Spänn. Bra. Oh, ja, ja, ja. Ska vi köra ett till? Ett till, sådär. Explosivitet nu. Få till. Pang, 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 pang. Bra. En till likadant. Ta vi. Vi kör en till. Det var inte failure. Du kunde låsa den själv. Det är fortfarande bara du. Fortfarande bara du. Inget failure än. Nu kör vi. Nu ska vi ta ett failure. Där börjar lika något. En till nu då. En till nu. Press på. Där har vi det. Jättebra lut. Yes, kör! Kom bra! 15, en till ska vara! Upp, upp, upp! Lås ut! Ah, ja, kom! Gillar vi! 1, 2, 3, 4, nu kör vi! Och så har vi! 15, bra! Bra. 18. Två till såna. Där, jag har vi maxat. Snyggt. En till. Upp. Bra, Luisa. Nu 20. Bra, känn. Hitta kraften där. Precis så. Ja. Stanna. Vila. 10, 9, 12, 3, 2. Och så kör vi. 3, snyggt. 4, starkt. 5, bra. Precis så. Nu kör vi. Hela sättet. 6, 4 till. Starkt. 7, 2. Ja. Två sista nu. Fortsätt pusha. Hitta all kraft du har nu. Där ja, precis så. Det var du. Och så kör vi. Hela vägen. Bra. 2, 1. Och så är det. Snyggt jobbat. Oj. Nu svider det som fan, kan jag säga. Där hittar vi till. Så är jag. Ja, nu ska man toppa det där då. Det är det.
fullt ut låst. Upp, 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 upp. Yes. Nice. Ja. Ja. Fuck you, det är 19. 18, nej. Kom igen, Tove. Fan, räknar du? Räknar inte de två små inklusionslåsar. Jag kommer att kontrollräkna det. En till höger nu. Kom igen. Bra. Där är en utlåsning. Snyggt. Nu kör vi hela sättet. Det är fettigt. Bara mat och få ut igen. Kom igen nu. Där ja. Max ja. Ja då. Precis. Bara trycka på. En till. Ja. Hela vägen, hela vägen, hela vägen. Snyggt. Bra jobbat. Håll kvar. Grymt. Ja, efter det här slutar jag räkna. Så nu har jag ingen aning om jag efter det. Energi. 8-10 repetitioner. Sen när vi inte klarar det, alltså vi ska faila där, då står vi och vilar 10 sekunder med vikten på oss fortfarande. Och sen fortsätter vi. Så vi får ut kanske några repetitioner till. Så tar vi Lovisa till failure ännu en gång. Men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Då kan vi alla gråta tillsammans. Och sen ska vi supersätta det. Det får vi inte glömma. Med Sissi squat. Även kallad jägarböj. Så många reps. Jag brukar... Även kallad jävla idioter. Ja, men 15 reps där. Alltså det. Jag vet inte ens om jag kommer att klara det. Men vi ställer in oss på det. Yes. Nu börjar vi jobba. Jättebra, jättebra. Fullt fokus nu. Ja. Det är bland det värsta jag har gjort. Suttit ihop alltså. Nej, fy fan vilket bra. Fan tjejer, ni krossade mig. Totalt alltså. Så är det när man känner starka människor som lyfter den uppåt. Vi kan verkligen pusha varandra till det yttersta. Sjukt kul att du var med med Louise också. Ja, det var riktigt kul att vara med. Ja. Vi gör det nog mer gång. Så fint det var. Inne för ett par dagar. Nej, men vi kommer nu fortsätta kunna fler pass också. Då kan vi
få snacka lite mer också. Idag var det fokus på träningen. Och hoppas ni kan få med er någonting av det här också. Och ta till de här intensitetsprinciperna. Vi körde inte så många set, utan vi bara maxade ut så mycket vi kunde. Men vi tackar för oss. Tack så mycket att ni gillar klippen och prenumererar. Så syns vi till nästa vecka. Catch you!